Det är Peter och Eva. Snart far ni upp till Mullfjäll och byter miljöerna från skärgården här till fjällen uppe i Åre. Hur är stämningarna inför avfärden? Stämningarna är nog riktigt bra. Det är så att vi väntar på den nya säsongen nu när vinterhalvåret ska komma. Det är alltid en väntans tid det här förrän man får allt packat och grejat och så. Men sen när man väl är uppe så är det bara roligt att köra på vidare. Ja, och jag ser alltid positivt, oberoende om man kommer hit eller om man åker upp till Mullfjället. Båda säsongerna börjar alltid positivt och oftast slutar vi positivt. Hur har det gått att kombinera nu det här, nu då blir er fjärde säsong? Ja, över alla förväntningar. Vi tycker att vi har lyckats riktigt bra med att kombinera två olika ställen ihop. Den här sommaren var ju jättebra här i Åbolandskärgården. Vi hade bra väder och så vidare. Så det känns riktigt bra. Ja, vi satsar vidare.